allt är ju ständig förändring. Och alltså när vi satt hemma hos mig varje måndag för snart 3 år sedan och skrev den här produktionen, då fann jag mig på en annan plats i livet. Och det här var mitt sätt att bearbeta det jag gick igenom just där och då. Men nu står vi här. Lite så långsam utdragen kommitté på något sätt. Men jag tänker att jag tar med mig det som var bra. Jag väljer att se på gamla situationer med nya ögon. Förstår ni vad jag menar? Ja. Så om man gör det. Nu händer det någonting här. Så här. Om man gör den tankeövningen och bara omdefiniera gamla situationer, vad betyder då sanning? Om sanning också kan vara det vi vill minnas. Vi två, halv två, kvar på perrongen. Skippa ditt tåg och låt mig följa dig hem. Allt det vi sagt mer än 1000 gånger känns främmande nu den sista gången. Tiden tar slut, kanske glömmer du det vi har.